Ekonomichefen för den kinesiska telekomjätten Huawei Meng Wanzhou välkomnades som en hjälte när hon anlände till Kinas flygplats Shenzhen. Kinesiska statligt ägda medier hyllar hennes återkomst som en stor seger för landet och det kinesiska folket. Men statliga medier verkar utelämna viktiga detaljer om villkoren för hennes frigivning. Det som banade väg för hennes återkomst till Kina var att hon var tvungen att erkänna brott att hon hade vilselett bankerna genom att göra transaktioner som bröt mot USAs sanktioner mot Iran. Trots Mungs erkännande kallade den statliga tidningen Folkets Dagblad händelsen för en så kallad politisk förföljelse. Kinesiska medier basunerade ut hennes hemkomst. Det blev en stor mottagning på röda mattan vid ankomsten. Mung tog tillfället i akt att berömma det kinesiska kommunistpartiet. I ett tal på flygplatsen framförde hon sin tacksamhet och sa där det finns en femstjärnig röd flagga finns det en ledstjärna av tillförsikt och förtroende, om tillförsikt och förtroende har en färg så måste den vara kinesiskt röd. Kinesiska statsmedier nämner knappt kanadensarna Michael Spavor och Michael Kovrig. De greps av kinesiska myndigheter strax efter att Mung gripits i Kanada. Peking förnekar att Kovrig och Spaver grep som vedegällning, men efter Mungs frigivning i fredags lät Kina frisläppa de två kanadensarna bara timmar senare. Kinas utrikesdepartement uppmanade Kanada att lära sig av händelsen och inte utföra vad man kallade smutsigt arbete åt USA. Mung greps 2018 i Vancouver på en amerikansk arresteringsorder för bankbedrägerier.